Just nu är klockan 8.08. Jag ska spela in en video för att jag vill spela in den här innan jag åker till Täby. För jag ska åka till Täby om typ 20 minuter. Så att jag tänkte göra en snabb unboxing of my glossybox. Det här är oktobers glossybox. Blir det väl? Ja. Så vi kör på en gång för jag har lite bråttom. Yes, första gången. Sådär, och jag har inte gjort en sån här glossybox-video på ett tag för att jag glömde att så här beställa förra boxen för att jag behöver inte betala för mina boxar just nu för att jag så här samlar glossy dots och man kan köpa så här boxar med 500 glossy dots så får man en box liksom. Och jag har typ 3000 glossy dots så att jag kan få massa gratis boxar. Och då lär man lär liksom växla in glossy dotsarna för varje box man vill liksom ha och jag glömde göra det förra månaden, det var därför jag inte fick någon box, men den här månaden så kommer jag ihåg det, så här är min box. Och de har gjort så här korten i typ bokformat istället för bara en lapp och det kändes mycket lyxigare. Jag kan börja med den här och det är en Monu Illuminating Primer SPF 15. Det är en primer som ska göra att din hudton upplevs som jämnare och så har den solskyddsfaktor och sånt där. Så en primer är alltid bra. Sen från Sheer Cover. Lip to Lid Highlighter. Det här är en bronzer snedstreck highlighter. Som ger dig en fin glöd och lyster. Svep den över dina ögonlock, kinder, läppar och någonting mer som jag inte vet vad det är. Så den kan man alltså använda typ lite var som helst. Så det är väl bra. Sen från Hot Makeup. En Multi Eyeliner Mascara. Gör din höst färggladare med eyeliner och mascara i ett från Hot Makeup. Va? Är det en mascara och en eyeliner? Ha! Snyggt! Det är alltså en mascaraborste här och sen är det en eyeliner tipp längst ut. Det var ju häftigt. Dock är den typ guldig. Jag vet inte när jag ska på med guldig mascara men... Kanske någon gång. Inte vet jag. Sen från Ako en... Sense & Care Rich Foot Cream. Alltså en fötkräm. Alltså en fotkräm. Men ja. Och det här är Canola Oil & Shea Butter. Sista är från Oceane. Eller något. Makeup Remover Pen. Och den här tar bort överflödig makeup runt ögonen och läppar. Men den ser för ut så här. Och då är det alltså en penna som man kan dra så här. Runt läpparna och ögonen om man har lite rester. Och jag har alltid rester när jag tvättar bort min mascara typ så får jag alltid typ under ögonen och sånt. Så att superbra. Den här blir rolig att testa. Det var den här månadens glossybox. Förlåt att videon blev lite snabb. Men ja, jag har lite bråttom som sagt. Men ja, nu ska jag i alla fall åka till Täby. Och jag ska vara där onsdag, torsdag. Jag kommer vara i Täby centrum. Hela dagen idag och sen typ halva dagen imorgon. Så om ni ser mig får ni jättegärna komma fram. Men ja, ni får så bra så hörs vi. Hejdå. Vet ni vem som har namnsdag idag? Jag. Det är typ Elsa och Isabella och jag heter Elsa.